Jag heter Hanna Sköld och jag är manusförfattare och regissör i första hand. Har ett produktionsbolag i Malmö som heter Tangram Film tillsammans med Andrea Kåberg och Vanja Sandell Bildström. Nästa år Pibo finansierades genom att jag tog ett privat banklån på 100 000. För att sätta igång inspelningen, och då fick vi också 50 000 från Film i Skåne precis i början. Vi spelade in en fjärdedel ungefär först och sen så fick vi 50 000 från dem. Och när vi hade spelat in 2/3 ungefär så träffade jag en annan producent, Helene Granqvist på Good World, som hjälpte oss att klippa en pilot och gick in som samproducent i projektet. Och tillsammans med henne så sökte vi då pengar från Svenska Filminstitutet, från Sparbankstiftelsen och från Film i Skåne. Och från dem tillsammans så fick vi 600 000 med de 50 000 jag hade fått innan. Som en banklån så blev det en total, som säger, i rena pengar som har funnits i projektet så är det 700 000. Sen då såklart så finansieras det ju genom att människor gick in med sina egna löner som insats på något sätt i projektet. Så att egentligen, vi har ju räknat på vad det skulle kostat om alla hade fått lön. Och då landar vi någonstans på 8 miljoner. Och med inkluderat då till exempel att God gjorde ju väldigt mycket av postproduktionen, alltså att gick in med det som insats så att säga. Så att, och då, men och då är ju ändå 8 miljoner är ju en lågbudgetfilm ändå så att säga, även om folk hade fått betalt, så vi har liksom lyckats hålla nere alla kostnader runt omkring så pass mycket ändå. Filmen distribuerades genom att vi släppte den för fildelning på The Pirate Bay. Den låg på första sidan i 3 dagar på den här sajten. Och sen så satte vi upp ett PayPal-konto på både den Facebook-sidan som vi använde för att sprida information och på min blogg. Och då kunde folk sätta in pengar på det här PayPal-kontot för att hjälpa oss att betala tillbaka banklånet helt enkelt. Nu har jag 25 000 kvar att betala ungefär på lånet. Och det måste ju ändå säga gick väldigt bra. Alltså de pengar som har kommit in då, det både via PayPal-kontot och sen också vid olika live-visningar som jag har gjort, så har människor donerat pengar direkt liksom. Så jag kunde betala av den större delen i alla fall. Och jag menar, man säger så här, det gick ju väldigt bra. Alltså den ekonomiska biten är ju en sak, och det är ju en sak att kunna betala av banklån. Sen har ju folk fortfarande inte fått betalt som har så att säga investerat då i filmen. Men det som framförallt har gått bra är att den har spridits väldigt mycket. Den har spridits, vi har kunnat räkna på Pirate Bay upp till 30 000 nedladdningar, och sen så har den spritts till en massa andra torrentsajter, och vi kan inte hålla räkningen längre där för att de har ingen tracker på Pirate Bay längre. Men däremot så har den ju, vi vet att den liksom, min blogg till exempel, jag skriver om filmen, hade besökt över 113 olika länder några dagar efter att vi hade släppt den. Och användare på Pirate Bay och andra torrentsajter har gjort översättning av filmens subtitling till 15 olika språk som man liksom har skickat till oss och som vi har lagt upp det. Sen då dessutom så har ju folk ordnat egna livevisningar på många ställen runt om i världen där de liksom har börjat med att man laddat ner filmen, sett den, och antingen är det någon som har en biograf eller någon som har tagit kontakt med en biograf, och den har till och med hamnat på festivaler tack vare att den har laddats ner och spridits på det sättet. Än så länge så är det mest, det har ju varit på Göteborgs filmfestival, men sen på en festival i Milano som är liksom en sån här vanlig traditionell festival. Så. Sen förutom det så har det varit så här Creative Commons-festivaler, för den här filmen släpptes ju också med en så kallad Creative Commons-licens då. Och då var det nu senast en sån festival i Barcelona. Som visades i en annan i Spanien innan, och någon liten sån Free Culture-festival i Umeå. Jag upplever att människor har varit väldigt intresserade överlag. Väldigt nyfikna på att få reda på vad som hände och förstå. För att det var ju faktiskt så att Göteborg Filmfestival sa ju till exempel nej från början till filmen allra först. Det var när den inte var riktigt färdig, men första gången vi skickade in den, och sen så har ju många andra festivaler har ju sagt nej till filmen från början. Och det är också att det jag upplevde som nackdelen med att göra som vi gjorde var ju att ingen kände till den. Och att
när ingen vet vem du är själv eller som vem jag är då i detta fall eller känner till filmen, så är det svårt, därför att man går mycket på mellan det som människor och kan säga, det rykte som filmen har på något sätt. Så om någon festival säger ja, så är det mycket lättare att alla andra säger ja också. Så. Men jag upplever att jag har fått framförallt nyfikenhet så, och lite avvaktande. Det är ju inte som att så här, ja men SF så här, ja vi slänger upp. Alltså det har ju inte varit så liksom, men mer folk ställer frågor och undrar och tycker det är spännande. Se vad som händer. Det är ju såna här små detaljer, men det var när de skulle skriva in på Filminstitutets sida premiärdatum för Nasty Old People. Då hade de, normalt sett så är det när en film har biografdistribution, första datumet för det. Det är det som är premiärdatumet. Och jag sa att men jag vill ha den 10 oktober, för det var då vi släppte den på Pirate Bay. Liksom 11 november, det är inget premiärdatum, för det var första gången på biograf. Och då så sa de så här, då får vi väl skapa, eller de bara så här, hur ska vi göra nu, för att det funkar inte i systemet liksom. Och så, ja men då får vi väl göra en ny flik för sån, den typen av distribution i våra system. Och jag vet inte om de gjorde en ny flik eller inte, men bara det att överhuvudtaget, okej, vi måste faktiskt ändra i vår databas för att det ska funka in. Liksom det är så här oerhört små saker, men någonstans, jag tror att i längden så kommer det ändå påverka att det blir till slut en självklarhet. Så. Och det kan jag nog tänka kanske att att filmen kanske har börjat öppna vägar för att det inte är så konstigt. Nästa film som släpps direkt på nätet kommer inte vara så konstigt, utan det liksom blir mer en självklarhet på ett annat sätt, att det kan gå en annan väg.